Hanna Dorsin och Per Andersson! Håller på med suggestion och själv man avgör nu sitt väl och ve. När den stora skrällen kom köpte jag en bok därom, hatten av för gamla herre K.E. Jag lärt åt hur Hälsingland det hela än må gå. Ska man bara hålla huvudet högt och sjunga så. Bättre och bättre dag för dag. Som ni sett, alltid varit väldigt glad. Gudskelov att man är optimist. När banker går kaputt och bringar andra ner på fall. Ja, då säger jag, faktiskt i alla fall. Bättre!